lustig. Inte riktigt näs i bollen, höll på att bli farligt. Här kommer ett inlägg också, rakt på Sundfors. Gardarsson som grillar lite illa där nere i hörnet. Den här bollen går faktiskt fram in i straffområdet och här är det straff. Här pekar han på straffpunkten Håkan Jonasson. Ja. Det blir gult kort där. Det är riktigt att domarna tar det gula. Det finns inga anledning till något annat. Vilket några Norrköpingsspelare vill ha. Ganska gott flin ändå, Sundfors där. Trots att han nu ska få ställas mot en straffspark här. Han rivs ner av verkan Saglik som får det gula kortet. Gardar Gunnlaugsson direkt när han får bollen i bröstet så har han har farten uppe redan innan på den. Kliver emellan och Saglik blir tvingad att göra någonting. Att han inte kommer helt fri. Gardar Gunnlaugsson lägger bollen på straffpunkten. För sitt sjätte mål i Superettan den här säsongen. Och för en 1-0-ledning för IFK Norrköping på parken. Dryga halvtimmen spelad. Först brukar vara ganska rapp ner mot stolparna om den går lågt. 31:a minuten. Han går åt rätt håll Sundfors. Men Gardar Gunnlaugsson närmar sig Daniel Hopp i skytteligan. Hans sjätte mål som sagt den här säsongen. Och dystert för Mika Sankala och Hans Sundsvall. Ja, den är låg. Sundfors är rätt så rapp dit, men räckvidden räcker inte så när den blir så hård också. Kanske lite typiskt Norrköping den här säsongen. Man har ju spelat bättre i perioder i den här matchen än vad man gjorde just innan målet. Skytten skarvar vidare. Det blir trångt i mitt försvaret. Ja, det är både vit- och blåklädda spelare som står framför Sundfors där när han vill ut. För han räddar en boll i alla fall. Kanske ändå inte gjorde. Parallellt med backlinjen. Och så vart den aningen för snäv ner mot Norrköpings målvakt. De var tvungen att vika av för tidigt. Gunnlaugsson. Gardar Gunnlaugsson 3-0. Jag så sa att det inte skulle rinna iväg för just en minut sen. Och nu är han i kapp Daniel Hopp i skytteligan också. Ja, men den assistklacken på Bamberg är ju god biten i det här anfallet. Ja, vi såg det i söndags. Då gjorde man tidigt 2-0 i den andra halvleken borta mot Landskrona. Nu kommer tidigt 3-0 i den andra halvleken hemma mot Sundsvall. Och vad ska den där mannen? Jag har inte han och Gunnlaugsson utan han som var i bild nyss. Mika Sankala, vad ska han hitta på? Kolla den klacken. Läckert. Bollen är så tätt in till kroppen att han är nästan konstig att få till en sån skön klack. Det är inte med hälen men det är med utsidan av foten. Som fäller och blir publiken extra glad eftersom man har bestämt sig för att hacka på Lustig idag. Här ser vi Tordarsson tar med sig bollen. Han gör det bra. Mikael Lustig. Ja. Det är ingen hård träff, men det är en träff. Straff. Hade det varit ishockey hade det kunnat bli 2 minuter på båda för att han hjälper till där Tordarsson lite grann. Men det är klart att det är straff. Kort ansats. Nere till vänster om som får senast. Ja, stolp in den här gången till höger. Mm.
Nu är han i skytteligaledning, Gardar Gunnlaugsson. Framförallt har han ett fantastiskt målsnitt. Det är hans 22:a seriematch i klubben och det här är hans 18:e mål. Han levererade redan när han kom förra hösten. Han kom under sommaren till IFK Norrköping. Och då kommer bytet också. Samuelsson mot Spång. Långt och högt. Och Gunnlaugsson som faktiskt får med sig bollen. Bruno Santos tappar balansen.